var Janne Josefsson på Sveriges Television. Jaha, hej. Jag vet inte om du kommer ihåg att du var med i ett reportage jag gjorde om en liten pojke som heter Ivan. Nej, det kommer jag inte ihåg. Åren har gått och alla minns ju inte. Eller så vill de inte minnas. Jag är tillbaka i Munkfors i Värmland. Sommaren dröjer sig kvar under hösten 2005. För 12 år sedan var jag här och berättade om lille Ivan från Slovenien och raggarkungen Sune. Människor är inte alltid vad vi tror de är. Den som säger sig vara godhjärtad sträcker inte ut ett finger när det gäller, medan den man minst anar är beredd att göra allt. Jag glömmer inte Ivan och Sune. Nej, det ringer ingen klocka. Någonting har hänt i Munkfors sen sist, som samhälle och med människorna som lever här. Vad vet jag inte riktigt än. Men det är nya tider. Och vad har hänt med Ivan och Sune? Och var finns de idag? Och en som heter Sune Olsson. Sune Olsson, han bor i USA nu. Han. Har Sune flyttat till USA? Ja. Varför gjorde han det, du? Ja, han ville komma ifrån skulder och grejer. Han höll på med import och bilar och sånt. Mm. Och sen så var han tillbaka en sväng, men sen har jag inte sett honom på ett par år. Kände du honom väl? Jätteväl. Hur är det annars i Munkfors då? Tja, ett tjatigt utdöende brukssamhälle. Ungefär som alla jävla brukssamhällen. Blatta. Det är ju blatting, det är. Folkord är samma som kallade mig för raggare när jag kommer igen här. Och det gör ni, gör om ni vill. En neger är en neger, en raggare är en raggare. Ja, för man slår det öppet i ordbok så tror jag rasist betyder det att det är någon som inte vill ha raser ska blanda sig med varandra och sånt där. Va? Och det låter väl vettigt, i så fall är nog rasist. Elvårige Ivan har snart varit i Sverige i 3 år nu. Under tiden har han inte fått gå i någon skola. Tillsammans med sin pappa Borislav som är serb kommer han från Slovenien där båda säger sig blivit trakasserade. Pojken har ingen kontakt med sin mamma och fram till för 2 månader sedan bodde de i Munkfors där Borislav hade fast jobb som pizzabagare. Men nu gömmer de sig båda undan svensk polis. Det handlar ju om en vårdnadshavare. Pappan är ju vårdnadshavare för pojken. Pojken är 11 år. Det gör det ju svårare. Rent lagstiftningsmässigt va, så finns är ju andra kriterier som går in. Men du agerar du annorlunda när du har dem här framför dig? När det är ett barn? Ja, det gör man väl. Du kan väl berätta lite om dig själv, Sune, vem du är och så? Ja, det är väl inte så bra med. Är det inte det? Ja, jag gillar inte att prata om mig själv. Ja, jag gillar inte så när jag pratar om mig själv. Alltså. Gör du inte? Nej. Röde Sune kallas han raggarkungen i Munkfors. Men politiskt står han väl närmast Kukus Klan, som många andra i raggarklubben Wolfgang Cruises. Han är 37 år, skild, arbetslös och har tidigare jobbat som resemontör.
Sunes moral kan sammanfattas: ömma för barn, djur, gamlingar, hjälplösa. Däremot vuxna människor ska kunna klara sig själva. Nu är han på väg till Karlstad för att hämta Ivan. Jag rör som en liten kille och sen råkar ju jag känna den där lilla killen också. Då. Och det gör väl att du blir engagerad på ett annat sätt om du har liksom personlig kontakt med någon också. Va? Och det, ja, jag tycker det är underligt liksom när kreti och pleti kan liksom få stanna först. Va? Och sen så ska det vara fall, kanske det ska vara det i 3 år först och sen ska det utvisas. Ska det utvisas, ska det fan utvisas direkt det kommer. Det ska ju inte tramsas någonting i ett par, 3 år först. Folk vänjer sig, hinner akklimatisera sig, lära sig språk och allting. Det är bara idiotiskt att slänga ut folk då. Det finns ingen mening med. And I don't give a damn about a greenback and dollar. Spend it fast as I can for a wailing song and a good guitar. The only thing that I understand, oh Lord, the only thing that I understand. Ja, Viken. Tisla här. Vad gör du? Ja. Jag skulle höra med er om ni har lust att komma hit till motorgården ikväll 6:00. Det gäller en jugoslavisk grabb här som håller sig gömd på annan ort här för han ska utvisas. Och vi i klubben har gjort upp nu att vi ska försöka göra ett litet stöd till den här grabben. Så att vi ska försöka samla ihop så många som möjligt ikväll här. Barn under 18 år som ansökt om att få stanna i Sverige före januari 93 får göra det av humanitära skäl. Såvida familjen inte gjort något kriminellt eller försvårat utredningen. Men det finns ett undantag till som används mot Borislav och Ivan. De kommer från så kallat säkert land, Slovenien. Våra beslut är inte av det slaget att de ska försvaras. De tillämpas. Vi tillämpar gällande svensk rätt. Och det gör att det finns utrymme för bedömningar ju, så att det finns ju anledning att ställa frågor till er. Ja, om de frågorna och vårt synsätt på det hela, de ger vi uttryck för i våra beslut. Och vi har tagit som en allmän princip att vi inte går ut och kommenterar enskilda fall. Före detta kammarherren Johan Fischerström är generaldirektör på utlänningsnämnden, flyktingarnas sista instans. Han tycker det är grymt att kasta ut barn som vistas länge i Sverige. Men han gör det ändå och är ytterst den som är ansvarig för utvisningen av Ivan och hans pappa. Jag tycker om Ivan nu, ja. Jag tycker inte det finns någon anledning att utvisa hamnen och hans farsa. Farsan hans är jobbig och betalar skatt som alla andra. Nu gör han och varit här i flera år. Grabben kan svenska och får inte ens gå i skolan. Han kan bli svenska bättre nu antar jag än vad han kan sitt modersmål. Då. Jag gillar killen bara. Du åker på titta på hur vi träffar de andra dårer då. Jag hörde talas om det här utvisningsbeslutet. Allt och gubben hade gjort något kriminellt och ändrade för när han kom till Sverige eller också efter sen när han kom till Sverige. Men det visade sig sen att det var han inte gjort. De vi efterlysta, så vi har ju vidtagit de här formella åtgärderna för att de riskerar ju då att vilken poliskontroll som helst eller någon annan tillfälle när det kan komma på sig så här på tapeten att kontrollera vilka de är och att polisen får kännedom om det, så riskerar de ju att bli frihetsberövade. Det gör de. Du blir satta i fängelse eller förvaring? Ja, det är ju... Ytterst kan det bli så, ja. Även vad det gäller barn så gör man det? Ja, ytterst kan det ju bli så. Ja, men jag är inte beredd att göra några kommentarer i tv. Men du gör ju kommentarer till mig nu så här. Varför? Ja, nej, jag är inte beredd att göra det. Ja, men då kan du väl också inför svenska folket göra samma sak? Nej, vi har den rutinen och vi har den praxisen. Vad så mycket du träffar, va? Under dagen nu, så säg till dem att 6:00 är. Det är jättebra. Vi säger så. Hej. Ja. Vad tror du själv, Tisland, om... Vad tycker du om utlänningar? Ja, så där. Det beror på vad det är. För jag har inget ont ög till utlänningar direkt. Va? För jag går på krogen och det kvittar ju vart den går så här. Det är ju nästan bara, ja, plattingar som de säger. Va? Men det får en ju le med helt enkelt nu. En har ju varit van. Alltså, jag menar, det kommer ju mer och mer, tycker du. Jag har svårt att föreställa mig att de bara ska försvinna. Va?
För då finns det ju varken pizzerier eller något sånt där när länge. Va? Jag är ju en pizzaälskare och gillar att sitta på restaurang och krog och ta en bira. Och... Så jag har inget ont åt dem. Så länge som du gör rätt för sig tycker jag det är inget fel. Lilla Munkfors, 6 mil norr om Karlstad, en bruksort som minner en om 50-talets Sverige. På järnbruket går förmiddagsskiftet av. Här jobbar många av raggarna och det finns knappt något alternativ. För ett par år sedan blev Munkfors känt för rasbråk mellan flyktingar och svenskar. Utlänningsnämndens 5 ledamöter som enhälligt tog beslutet om Ivan och Borislav. Hela grunden för beslutet bygger på att Slovenien tar emot både pojken och pappan. Och utlänningspolisen i Karlstad ska verkställa beslutet och gör bara sitt jobb. Jag har en arbetsuppgift att göra. Jag menar, många brukar fråga varför jag gör detta, va? Jag säger man kan göra antingen på 2 sätt. Antingen så gör man det dåligt eller också gör man det bra, va? Jag försöker göra det bra. Träffar några nya tjejer? Va? Kom träffa några nya tjejer? Nej. Inga tjejer? Nej. Oh, jag hoppas hon väntar på mig i munkorset. Hoppas du att du väntar på dig munkorset? Nej, men du menar inte den tjockisen? Som var förut. Någon annan. Jag har hemliga tjejer. Har du hemliga tjejer också? Ja, det är bra. Som du inte berättar för mig? Ja. Ja, det är taskigt. Det är klart du ska berätta för mig. Eller hur? Ja. Utlänningar här i Munkfors. Går de än här i skolan? Många människor i Munkfors har gett uttryck för sitt stöd till Ivan och Borislav genom att skriva namnlistor. Starka medkänslor från vanligt folk mot juridik, regler och förordningar. Vi tillämpar bara svensk rätt, säger Johan Fischerström. Ja, det där är Ivan i alla fall. Det vet ni väl allihop för er dagar. Hans farsa känner nu en hel del utåret också. Han jobbar ju på Valsorn. Serverar en mängd med pilsner till er degskallar när ni har suttit där. Kan du leta varenda jävla socialfall som finns i hela Mellanöstern stan här? Kan du fan med det ta hemmen på stan också? Ja, jag gömmer mig här någonstans i Sverige så inte poliserna tar mig med pappa och skickar ut från Sverige. Poliserna letade flera gånger i Slovenien efter min pappa. De ville att han ska gå i krig och sånt. Men håller sig generaldirektör Johan Fischerström på utlämningsnämnden till lagar och paragrafer? Även om beslutet är hårt och kanske inhumant har de kanske inget val. Slovenien är hemlandet och ett säkert land att återvända till, står det i beslutet. Pappan och sonen riskerar ju att bli utvisade i två skilda länder. Den är pappan till Serbien och pojken till Slovenien. Nej, det har vi inte bedömt att det är på det sättet. Utan just därför att Slovenien är ett säkert land så menar vi att Slovenien också kommer att ta emot pappan. I beslutet hänvisas också till en så kallad medborgarlag från 1991 till Slovenien. Som skulle tillförsäkra pappan slovens medborgarskap. Är detta en sann eller falsk uppgift? I saw this paper. Mm. This paper is false. It is false. The information is not correct. This information... is not correct and it is not full information. That was the law, valid for 6 months, and it is not law now. So what will happen with Borislav? He will not be received in Slovenia. You will send him back to Sweden then? Yes. And the son Ivan? He is Slovenian citizen and he is mostly welcome home. I think it's fine.
Det måste finnas en någon jävla gräns på rätt och fel. Oavsett om han är blattinga så måste det finnas någon gräns på rätt och fel ändå. Är det ingen familj, menar du, när pappan och han, eftersom det här ska ske nu? Jag menar, hur kan det liksom vara ljus? Jag säger att jag och pappa inte är någon familj. Alltså? Men din mamma kunde ju inte komma till Sverige tack vare att ha fler barn. Mm. Hon kanske gifte sig med andra. Jag har inte haft kontakt med henne längre. Har du? Mm. Om det vore så att vi hade den uppfattningen att Slovenien inte tar emot pappan, då hade vi naturligtvis inte tagit det beslut som vi har tagit. Vi måste ju ha en, bilda oss en uppfattning, så vi måste ändå ha rätt att få ha en uppfattning på grundval av den information vi har. Tänk vad du säger nu. Alltså, du säger, hade ni fått uppgiften om att Slovenien inte tar emot pappan, då hade ni inte fattat detta beslutet. Om vi hade haft sådana uppgifter, bandar du det här nu också? Jag bandar detta, ja. Ja, det är härligt. Då kan du sluta den här diskussionen. Nej, adjö. När jag och pappa skulle till polisen. Ja, du. Jag vet inte vad han heter. Det var en polis. Han satt och tänkte om han ska släppa oss. Om han ska låta oss gå hem igen hit eller... Om de ska låsa in oss. Han sa, när de låser in oss, när de får tag i oss, då låser de mig också in i fängelse. Jag har inte gjort någonting att jag ska i fängelse. Du hotar inte med att med förvaring eller fängelse? Nej. Absolut inte. Gjorde du inte det? Nej. And I don't give a damn about a greenback and dollar. Spend it fast as I had. For a wailing song and a good guitar. The only thing that I understand. Oh Lord. The only things that I understand. Jag tycker att det kan inte dra som all blattingen över inkom. En del är schysst och en del är inte schysst. När du får se en flykting framför dina egna ögon och lära känna honom eller henne så känns det annorlunda. Kan det vara så? Jo, visst är det. Det är så när jag kom in på Fridag och var packad eller så. För jag känner de som jobbar där. Va? De som äger restauranger. Jag kan gå in och sätta och skrika till exempel en jävla svartskall för hit en bärs. Och liksom, de känner mig och jag känner dem. Va? Så det är inget fel med det. Vi kommer med bärsen. Den som inte blir berörd av det här, den är ju både hjärn- och hjärtdöd då, tycker jag då. Den kan ju inte bli en annan illa berörd. Det svenska samhället är stenkallt. I alla fall de makthavare. Jag kan ingen humanitet som de kallar att de har. Men fort den pratar om invandrare och säger en ett enda negativt ord, då är en rasist direkt va. Det är inte frågan om att vara rasist, utan... Var går gränsen för invandring? Men det här är ju helt käpprätt åt helsika att det ska gå till så här, va? Tillbaka efter resan till Munkfors, till pappan och lägenheten de gömmer sig i, någonstans i södra Sverige. Verkställs utlänningsnämndens beslut, kommer Ivan och Borislav att skiljas från varandra. Killen har haft ett svårt, killen hade ett svårt redan. Han var i Jugoslavien då. Han har ju inte haft ett bättre här nu. Och sen är vi frågan om också en liten kille nu som är 11 år och upplever det här liksom när han växer upp, hur det här blir sen, va? Hur det påverkar honom nu i framtiden också. Va? Så börjar som hamnen så tror inte jag skulle lita speciellt mycket på varken poliser eller svenska myndigheter efter det. Vad skulle du göra personligen om du fick reda på att polisen skulle forsla ut Ivan och hans pappa? Jag skulle själv personligen alltså kunna tänka mig att gömma dem på något ställe i så fall. Det skulle du kunna tänka dig? Ja, absolut. Men du är rörd över fallet. Det är... Ja, det är jag. Helt klart är det. Det tror jag inte fanns någon som satt där inne igår som inte var. Jag tror allihop är lika berörda som satt där. Vad tycker du om Sune då? Han är en bra man. En bra riktig svensk man. Han är ju rasist. Nej.
Nej, inte rasist. Han borde tänka på sin land. Han är inte rasist. Han är inte rasist. Du grattar aldrig döv när jag står under vårt land nu. Så, hej då. Hej då. Det sista Sune lovade Ivan innan han lämnade Munkfors var att om de utvisas, ja, då kommer Sune och Tisland att ta bilen och dra ner till före detta Jugoslavien och hämta hem dem igen. Och det är ett löfte Sune kommer att hålla. För du var då generaldirektör för utlänningsnämnden och hade bestämt att de skulle utvisas då. Jaha. Nej, jag är ledsen. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Ni ringer ingen klocka. Kommer ni ihåg, jag gjorde ett reportage här om en raggare som heter Sune? Ja, just det. Det gör ni? Ja. Mm. Var tog han vägen? Han är i Amerika. Ja. Är han i Amerika nu? Mm. Han har varit där i många år. Asså. Han drog härifrån alltså. Ja. Vad hände med den här lille killen? Han är kvar. Han är kvar, ja. Ivan? Ja. Han fick stanna alltså. Ja, det är mer än vad jag visste, vet du. Ja. Han var här i Munkfors. Jag såg han här. Jag tror jag såg han igår. Han du såg honom igår? Ja, för att... Han är ju här. Jajamän. Ja. Men vem kan veta vad Ivan jobbar, tror jag. Ja, men jag kan ringa till en som har jobb här förut, tror jag. Gör det? Jag ringer och frågar. Ja, gör det. Du, vet du vad Ivan jobbar? Vad har han för telefonen med? Här är vi nu. Här är vi nu, ja. Och åker upp 62an här. Ja. Och så har vi en OK-mack där. Mm. Där tar du... Ja, du tar ner den och så tar du höger. Här på fabriken som tillverkar moduler till hyreshus ska vi kunna finna Ivan, som nu måste vara i 20-årsåldern. Här på fråga, känner du någon kille som heter Ivan? Ja, han är inte här. Det är i Karlstad. I Karlstad? Ja, jag tror han är det. Ivan Mirkovic? Ja, jag tror han är i Karlstad. Kan du fråga det? Ja. Men vi kan prata med chefen här. Ja. Ja. Är det dumt eller? Nej, absolut inte. Boris har vi här, vet du. Pappan. Jobbar pappan här? Ja. Är han här? Ja. Nej. Ja. Du får ju hälsa på honom med. Men Ivan, han är inte... Han är i Karlstad på det när vi monterar dem här. Har du? Ja, tror jag inte. Tjena, Janne. Det var länge. Ja, fan. Ja. Kommer du ihåg? Ja. Ja, men det är jag här. Sverige tänker polisen att ta mig med pappa och skickar ut från Sverige. Nej, gud. Idag ser han mot sig jävla grinig. Riktig grinig. Hur gammal är han idag? 22. Han fyller år imorgon. Han fyller år imorgon? Ja, det är sista augusti imorgon. Så han fyller år imorgon liksom. Ivan och Borislav, sonen och pappan, fick till slut uppehållstillstånd i Sverige efter att ha varit efterlysta och levt gömda i nästan 5 år. Var i Karlstad hittar vi Ivan då? Rotorp, du vet vart det är polishuset i Karlstad? Polishuset känner jag till, för ska vi se Rotorp, sa du. Vi åker mot Karlstad för att träffa Ivan som nu jobbar som snickare på samma företag som pappan. Han missade 3 år i skolan. När han som 11-12-åring drev omkring i Munkfors på dagarna lät ändå en rektor honom till slut, mot reglerna, få gå i skolan. Nu monterar han upp modulerna i det nya området Råtorp. Kommer han att känna igen mig efter alla år? Här är han, tror jag. Ivan? Är du?
Tjena det. Tjena. Hur är det? Det var länge sedan. Ja, ett tag sedan. Du kände igen mig? Ja, jag tyckte om han. Nej, jag tänkte att det var han. Vad sa du? Jag tittade och jag tänkte, nej, fan, det kan inte vara Janne. Jag tycker att det kan inte dra som all blatting över en kom, va? En del är schysst och en del är inte schysst. En neger, en neger, en ragger, en ragger. Vad gör Sune idag då? Har du haft någon kontakt? Nej, ingen aning. Han flyttade till USA, vet du. Så jag har inte hört någon mer. Du hade ingen kontakt med honom sen då? Nej. Han har ju för mig, han flytt strax efter det där. Stack han till USA. Sen är det ju ingen som har hört mig från vad jag vet. Nu har jag inte haft kontakt med honom på 10 år, jag tänker jag, sen han flyttade. Så jag har inte pratat med honom en annan gång. Hur var du då? Lever du ensam eller? Ja. Men trivs du? Ska du stanna där? Vart då? Min förr? Ja. Ja, ett tag till. Ja. Men de andra i raggarklubben då? Har du någon kontakt med dem? Nej, det är Tyskland man ser ibland då. Hur är han nu för tiden då? Han är som att det har varit han. Hur är han då? Ja. Nej, men han bor ju här långt upp i skogen. Ja. Tisslan Peter Thyberg har lämnat raggargänget Wolfland Cruises, som många av de andra. Han bor ensam i sitt föräldrahem någon mil från Munkfors, mitt ute i skogen. På senare tid har han gått sjukskriven men börjat på ett nytt jobb nyligen. Hans stora intresse numera kretsar kring fotboll och så tränar han laget hans minste son är med i. Ann-Sofie och jag, vi skilde oss och så vi blev ihop tillbaka och så kom det en grabb till. Nej. Jo, men. Med samma tjej alltså? Ja. Nu, han bor i Sunne hos sin mamma. Ja. Men nu är du skild då så? Ja, jag är skild. Jag ser nu titt som tätt i mun först då. I bilen. Ja, och sen... Så han växte upp här i Munkfors och blev stor kar själv och nu bor han här. Ja, det är otroligt. Ja. Men det är mycket tack vare er. Ja, det gjorde nog sitt det programmet vi hade. Det gjorde nog. Och allt stöd vi hade för försökt att hjälpa. Så folk i övrigt ställde upp också? Ja, det tycker jag. Jag tror de fick sig en jäkla tankeställare efter programmet. När jag sett programmet på tv. De flesta här i kring, eller jag här i kring, men de trodde nog inte att det är någonting som är så nära oss, va? Som händer med en sån. Det tror jag inte att de tänkt, va? Så därför, jag tror alltså att det blir en reaktion över hela byn när man säger efteråt. Det gjorde det faktiskt. Tiden går snabbt. Ja, vi har fått ett liv nu. Ivan tjänar som snickare drygt 90 kronor i timman. Det är inte mycket. Husen de sätter upp är enkla, billiga med låga hyror. Är du svensk nu då? Va? Ja, känns som jag har. Det är här du vill bo? Ja. Inte tillbaka till... Nej, för fan. Varför inte det? Va? Varför inte tillbaka? Nej, jag har växt upp här nu. Ja. Det är bra. Jag känner mig svensk. Har du varit här nere och hälsat på? Nej. Jag vill inte åka ner här. Det vill du inte? Nej. Inte här, men jag... blir när jag blir gammal som jag kanske. Här i Råtorp är tanken att folk ska blandas. De mer välbeställda i villorna och bostadsrätterna ska bo granne med hyresgäster. Bassängen har bostadsrättsföreningen byggt. Men hur länge dröjer det innan det sätts lås och bom på den? När barnen från hyreslängorna vill bada där? Innan den inhägnas för enbart de behöriga?
Ja, jag har nog inte träffat Sune på en... Ja, kan det vara 7, 8, 9 år, tänker jag. Det har jag inte gjort. Men är han kvar i USA, tror du? Nej. Jag har faktiskt pratat med hans mamma som bor i Munkfors. Och enligt henne så bodde han i... Ja, får se när var salen då, att han bodde. Först var det Trollhättan, tror jag, men då bodde han på en annan ställe i Småland på något ställe. Och var långtradchaufför eller någonting. Han skulle vara tillbaka i Sverige då alltså? Ja, fast han gjorde såna här resor utomlands, tror jag, med långtrad. Det är vad jag har hört då. Mm. Nej, så var kul att träffa honom också. Ja. Det skulle jag också tycka faktiskt. Menar du det? Ja. Ni var bra kompisar alltså? Det var vi. Det var väl lite strul på slutet i klubben då, så länge jag var med. Men att Sune var alltid Sune, så den skulle jag gärna träffa. Du skulle vilja beskriva Munkfors idag. Ja. Vad är det för någonting? En rondell som folk kör igenom. Nej, jag tycker inte är mycket, ärligt talat. Det tycker jag inte. Tislands hus var för en kort tid sedan värt bara några 100 000. Plötsligt är det uppe i över 1,5 miljoner kronor. Danskar, tyskar och nu framförallt holländare köper upp allt som är till salu. Avfolkningsbygden blir ett rekreationsområde för folk från andra länder. Till och med det gamla bruket Uddeholm är uppköpt av utländsk kapital. På de drygt 10 år som gått har tillståndet och mentaliteten i Munkfors förändrats, säger många. Hade det som hände då kunnat hända idag? Även Borislav tycker att atmosfären sedan han kom har blivit annorlunda. Det känns ju, det är inte samma stämning som man förut. Förut var folk vill mera avslappnade nu. Men nu är bara yoga jobb och jaga pengar. Det är en stämning du känner som är annorlunda då? Ja, men det är mycket annorlunda liksom. Förut var folk mycket mer pratsam och hjälpsam, försökte att hjälpa varandra, men idag det blivit annorlunda på något sätt. Det är inte mycket värre, men det är i alla fall lite värre. Det blir ju såna nya tider liksom. Det... Jag kom hit för att ta reda på vad som hänt Ivan och Sune. Men var Sune befinner sig är fortfarande ett mysterium. Inne på bensinstationen kommer folk fram och vill prata om andra saker. Om osäkerheten om framtiden och det hårdnande klimatet. Om de nya tiderna i Sverige. Bruket där Sunes kompisar på Raggagården jobbade ägs numera av österrikare och är omdöpt till Böhler Uddeholm. Många har fått gå, men det som flera verkligen vill prata om är den förändrade attityden mot arbetarna som jobbar kvar. Kjell Hagström har jobbat på bruket i nästan 40 år. Nu när han har fått lämna företaget berättar han om hur arbetarna pressas allt hårdare av de nya ägarna under direktör Dr. Tischler. Flera av företagsledarna titulerar sig numera doktor och pratar enbart engelska med de anställda. Samlas mer än 2 arbetare på fabriken är det att betrakta som ett möte och en förman ska tillkallas. Det är nya tider. Det är sämre tider då. Det är gammal vardag. Och det var det nog för på 40-50-talet här på bruket. Då satt ju arbetaren bakom skåpet, vet du, och drack kaffe och jämt drack igen dörren. Han drack ur och gick denna, vet du, så var det då. Och nu är det ungefär samma tillbaka. Vet du, fort när maskin står still så tror jag att den är lat och sitter still bara. Det kan ju vara fel på maskin, men det fattar inte, för de kan ju inte svenska. De pratar inte svenska med. Nej, det kan inte. De pratar ju engelska och det är lite halvdåligt det. Och jag förstår inte vad de säger i alla fall. Det är bara han kommer och säger work, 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 säger han då. De är väl nedlagt snart det, tänker jag. De ändå har investerat mycket, vet du, men det är när han säger det. Det var det skruvar upp till en maskin och skickar iväg den till Österviken, de vill det. Och människorna då? Ja, det driter väl i, vet du. Det driter det med vanlig fall, det gör vi sen nog då. Finns inte något nu, det är slut på det här.
Jag var länge sedan, hade ju lite hummer med arbetare, men det har jag inte nu då. Men det är precis det jag hittar, vet du. Vi är inte väldigt dugg, om vi ska vara ärlig. Många är rädda att säga sin mening. Men Kjell berättade i Värmlands Folkblad om sin uppfattning av vad som hänt på bruket på senare tid. Och vid ett tillfälle behövde han i lugn och ro se över sin maskin. Han satte en bräda för handtaget på dörren, vilket gjorde att hans österrikiske chef inte kunde komma in. Kjell blev uppkallad, tvingades omedelbart lämna jobbet och fick 50 000 kronor. Jag får inte uttrycka den ur fabriken här, sa han. Alltså vi har det här. Han på Metall var med och Focke. Han satt ju inte hemma. Då sa han att det får inte gå ut, sa han, nu på den här tiden. För då drar vi in lönar i, sa han. För jag fick ju lön till jag slutade. Två och en halv månad. Och då sa han att säger du nu då, sa han, så klipper vi av lönar. Då är det sparkad direkt, sa han liksom då. Att, men jag var anställd till den sist då. Med yttrandefriheten då? Ja, jag får inte ta här i bruket den länge. Det är skamligt om man hänger på. När jag lämnade fabriken här så fick jag en med mig ut. Jag fick inte gå ut själv med foten. Jag fick inte ta med mig blåkläder hem eller de gamla jag hade och dynga kläderna. Men jag fick gå direkt i färgplatsen. Jag fick lämna ifrån mig nycklar och så får jag med mig till boken ner. Den som var chef för mig då. Han var så kallad att han skulle göra det, sa det till. Så han gick med mig till boken och han beklagade för att han var tvungen att göra det. Men han sa att jag har fått ord på det. Det bryr inte jag mig om, sa jag, du får med till boken. Det har ingen betydelse, sa jag. Men det var ungefär som att det var en brötsling jag gick därifrån, tyckte jag. På macken inte långt från bruket försöker de hjälpa mig att hitta Sune, som har bytt namn, säger de, men återvänt från Amerika. Samtidigt berättar de om otryggheten och kriminaliteten som blivit en del av deras vardag. Det tog bensin i pump nummer 5 där, 3 gånger på veck. Och då hade vi tröttnat så vi satt här och vakt. Så 3 gången så såg vi dem och tog kort på dem och ringde till polisen och var ute och tal med dem också förresten och de åkte härifrån. Ringde till polisen och polisen kom inte. Vi satt här på natten och vaktade. Vi satt här på natten och vaktade. Jämt innan dörren här satt vi, jag och mamma min och syster min. Och vi satt sig i bil och drog iväg då, härifrån. Och vi efter dem och hittar dem i Ransäter och ringer till polisen igen. Och då tar det hem att vi inte kan komma. Utan det. Och då erbjuder vi oss ändå att stanna. För vi sa om vi håller lite koll på den här bilen då, så kan ni komma när ni får möjlighet. Men det var ingen idé att ta polisen, för vi hade inte möjlighet i alla fall. Vi hade bort och vi var tre vittnen. Vi är nattvakare. Vi åker alla småföretagare runt här. Plus att det är en del privata personer också som är med och hjälper till. Så vi åker, vi har en lista så vi åker varje natt. Vad gör ni när ni tar dem då? Ja, vi kan inte göra det. Vi anmäler ju, vi har ju direktkontakt med polisen. Men det är ju frågan om de kommer eller inte. Men vi får väl göra om det här och ta tag i själva. Hur då? Ja, helt. Ja, vad ska man göra? Man får ta tag och ruska om dem ett tag. Och se om det går att göra någonting åt dem. För polisen kan inte få någon hjälp av dem? Nej, det är ganska meningslöst. För några år sedan fanns det 7 poliser i Munkfors. Nu får de ta lagen i egna händer. Det har hänt väldigt mycket och vi har ju tagit det många. Det har ni? Ja. Bara några timmar på onsdagar är polisstationen öppen i Munkfors. Mellan 1 och 3 på eftermiddagen. Larmtelefon till polisens ledningscentral, står det här. Hallå, ja? Jo, jag står här utanför polisen i Munkfors. Munkfors? Ja. Och det står att det är expeditionstid nu, men det är ingen här. Jag ska kolla vad de har. Inte ett ögonblick. Ja, det står här utanför att det... Jo, jag ser det själv att det är personal här. Förlåt? Jag ska kolla om det finns någon personal inne. Ja, men hur ska det annars kunna vara öppet? Ja, fast det är ingen där. Så måste jag kolla om det finns någon, eller hur? Ja, visst. Då kopplar jag till Thomas Sipper. Varsågod. Är han här inne? Ingen aning. Jag får koppla till han som jobbar i alla fall. Okej. Välkommen till Telias vitvar. Tala in ett meddelande efter tonen. Jaha, jag står utanför polisexpeditionen i Munkfors här och det ska ju vara öppet nu och... Ja, det är inte... Det är ju ingen här. Jag har ingen att snacka med heller. Ja, jag får ringa igen.
Är inte polisen här på onsdagar? Jo, ska det vara. Står ju det här. Klockan är till klockan tre. Ja. Borde vara här. Ja. Tycker man. Ja, det ja, det är ju inte ofta de är här, så de borde ju vara här när de ska vara här. Det är dåligt tycker jag. Hallå, ja. Hej. Jag står utanför polishuset i Munkfors. Ja. Och de ska vara här nu, expeditionen ska vara uppe, står det. Och jag ringde för en stund sedan på den här telefonen och då sa de att de kopplar mig. Jag blev bara kopplad till Telia. Hallå, ja. Mm, jag sitter här. Sommarsväng till och med 29. Ja, det är inte 29, för de ska upp ett mycket riktigt. Vad gällde det då? Nej, det gällde, jag ville prata med polisen, för det är folk som klagar på att de aldrig är här. Mm. Men de är ju tydligen inte här ens när det är men vill du söka någon i Munkfors då? Eller vill du prata med någon i Torsby? Ja, det bästa vore väl om, men varför är de inte här då? Ja, jag vet inte. Jag provar att koppla till en polis där. Ja, jag visst. Och visst. Vi kan ju ta på mobil, så jag tror. Ja, men koppla mig till någon då. Mm. Välkommen till Telia mobilsvar. Tala in ett meddelande. Ja, men detta är ju inte klokt. Ja, hej du, jag heter Janne Josefsson på Sveriges Television. Jag står här med Kjell Hagström utanför porten. Vi tänkte vi skulle gå in och ta några bilder på Kjell här inne i fabriksområdet. Han har ju jobbat här i 40 år. När Värmlands Folkblad ville ha en kommentar av Böhler Uddeholm om Kjells kritik i tidningen fick de till svar att de uttalar sig inte i utländsk press. Vi vill också höra med företagsledningen och få tillstånd att ta en bild på Kjell på hans gamla arbetsplats. Vi frågar efter produktionschefen Werner Hahn och vd:n Gerhard Tischler. Är det ingen som kan bestämma dem? Växel. Yes, all Tallinn, Tallinn. Yes. Yes, bye. Nej, ni fick inte vara här. Nej, jag fick ett svar på det nu. Ja. Jaha, vad sa de? Att ni fick inte vara här. Var det han där eller? Nej, det var Tischler. Mm. Tischler, är han här? Ja. Mm. TV skulle ut nu. Ja. TV skulle ut nu. Jaha, ja, ja. Fackföreningens ordförande på Böhler Uddeholm är Claes Göran Olsson. Han är också socialdemokratisk kommunalpolitiker. Återigen, arbetarna med mössan i hand. Vem hade trott det i Sverige idag? Om jag uttalar mig mot företag så då har jag väl bränt mina hästar. Han säger också då när det förhandlades om när han fick slut att företaget sa att han inte fick prata med massmedia. Ja, det kanske är så, men det vet jag inte. Du var ju med på det mötet. Ja, ja, men ja, det var väl så sagt då. Varför säger du att du inte vet då? Jo, jag vet, kära värld, jag vet. Jag har varit med på det här. Vad säger du om det då? Jag säger ingenting om det. Hur är arbetsledningen på företaget idag? Det är väl ingen, det är ju ingen som får stryken i er. Stryk? Ja, utan du, det är... Du menar att de, man slår inte i jobbarna alltså? Nej, det gör det inte. Men det här att om två arbetare samlas och pratar så ska man inte... Då är det ett möte och då ska det en förman tillkallas. Ja, det är så allvarligt. Mörkret faller över Munkfors och i polisens frånvaro åker nattvakarpatrullen ut. Samma sak varje kväll. Igår natt slogs ett stort fönster sönder på pizzerian och under eftermiddagen gick någon bärsärkargång i lösgodisbutiken.
Två pensionärer, det är de som får hålla ställningarna i norra Värmland i sin talibanbil som den kallas. Beväpnade med ett långt hammarskaft om någonting händer. Det är bra att hålla i med. Vad tänker du göra med det då? Ja, är det som anfaller så är det klart att då använder jag det. Det spelar ingen roll, utan det är jag eller dem. Det är ju så. Jag håller på mitt och de får hålla på sitt, eller så får vi göra en deal. Men om de får fäste, de här gangsterna, tror de att de får göra som de vill. Och det är ju ett elände för folk. Och särskilt äldre ju. Nej, det här borde ju egentligen polisen göra. Ska ju inte några pensionärer vara ute på det. Nej, egentligen inte. Men så är det ju. Det är ju vi som känner lite ansvar som är här. För de andra tar ju inga ansvar. Hallå pojkar. Vi får gå in och titta där med. Visst är han fin? Ja, då tar jag fram vad vi ska ha. Sen kaviar ska det vara i den där, va? Var det inte det? Ska vi ha lite kaviar på den? Ja, man har ju lite uppsikt där i alla fall. Vilka var det som hade mössan där? Jag vet nog, en dysen, jag vet inte. Hallå? Är det Sune? Ja. Hej, det är Janne Josefsson på Sveriges Television. Nej då. Hur fan har du hittat mig? Ja. Det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Kul att se dig. Ja, kul att se dig. Jäklar roligt. Hej, är det grabben? Det är grabben, ja. Hallå du, hej. Jan heter jag. Känner Antoni dig. Antoni heter jag. Antoni? Antoni, inte Anton. Antoni. Inte Anton. Betydde det någonting för dig? Alltså, det betydde ju mycket för honom att ni ställde. Ja, det gjorde det definitivt. Vadå? Jag tyckte det var skrot. Alltså. Det försöker att utvisa någon tillbaka till, som det var då. Det var ju krig nere i Bosnien. Va? Mm. Du pratade med en ung kille då. Han var väl 11, tror jag, men inte minns fel. Va? Du utvisar inte 11-åringar någonstans. Alltså. Du är samma med era apatiska flyktingbarn som du har nu. Det är ju också ett skämt alltihop, va? De kan ju inte påstå att de blir sondmatade för att de spelar, va? Det finns ju inte en chans. Du kan ta alltihop till övrigt åt helsike med hela flyktingpolitiken har redan gjort då också. Men du var ju rasist. Ja, det är fortfarande på sätt och vis. Menar du? Ja, på sätt och vis är det. Jag anser inte att raser ska blanda sig med varandra. Det tror jag inte på.
Jag tycker inte vi ska göra tvål utan den eller körsfesten eller utvisen. Nej. Skämt åsido, jag är nog en ganska dålig rasist tror jag. Hans farsa känner nu en hel del ut året också. Han jobbar ju på Valsorn. Säljer en mängd med pilsner till er degskallar när ni har suttit där. Kan det leta varenda jävla socialfall som finns i hela Mellanöstern stan här kan det fan med det ta hamnen på stan också. I mitten av 90-talet drog Sune till Las Vegas och gifte sig. Ändrade förnamnet till Sonny eftersom ingen kunde uttala Sune i USA. I över 7 år bodde han i Palm Beach i Florida med sin nya familj. Men är tillbaka i Sverige sedan en tid. Jobbar som långtradarchaufför på kontinenten och nu är han mer grå än rödhårig. Sune är på väg till Italien och kommer vara borta från familjen 3-4 veckor. Svenska utlandschaufförer är utrotningshotare, säger Sune. En polack kör för 1000 euro i månaden, inklusive allting. Han skulle aldrig kunna tänka sig flytta tillbaka till Munkfors. Snarare, om några år, återvända till USA. Det som har hänt är väl att jag bodde utomlands ett tag och flyttade hem till Sverige tillbaka också. Kände i stort sett inte igen det här landet när jag kom tillbaka. Jag tycker det här har blivit konstigt alltihop. Jag tycker det är en massa bovaktiga politiker som förstör hela landet bara. Så du vill inte fortsätta bo i Sverige? Jag ser ingen anledning att göra det. Jag tycker inte Sverige har blivit ett bra land. Vilka är det bäst för dem? Det som är bäst för i Sverige, det är det som är välbeställd redan. Det blir liksom ingen ändring på det någon gång. Men menar du att du var bättre i USA till exempel? Jag tycker. Ekonomiskt då? Ekonomiskt känner jag väl ungefär dubbelt så bra det är som jag gjorde här. Det som jag gör här. Men du får ta egna försäkringar och sånt. Ja, det är jag borträknat det. Så du menar, jobbare av ditt slag, har du bättre i USA än hemma i Sverige? Definitivt. Jag skulle ha känt igen honom var som helst, jag tror. Jag mötte killen på gatan så jag kände igen honom som Ivan. Vad är det du känner igen honom? Men han är ju lik sig alltså. Det är en större version, det är hans storebrors alltså. Och han pratar munkforsdialekt? Ja, nu så inåt helvete. Jävla kul att se han igen. Hade ni fått uppgiften om att Slovenien inte tar emot pappa, då hade ni inte fattat detta beslutet. Om vi hade haft sådana uppgifter, bandar du det här nu också? Bandar du det här? Jag bandar detta, ja. Ja, det är härligt. Då kan du sluta den här diskussionen. Nej, adjö. Vad hände med utlänningsnämndens generaldirektör Fischerström? Idag är han kungens första hovmarskalk. Ett beslut, inte lätt att minnas naturligtvis, men fattat på felaktiga grunder. Ingenting som ringer för mig. Nej, det var sånt man förtränger kanske. Ja, jag har inte lagt mig på minne. Jag har lämnat den där verksamheten och har inte gått och funderat över den sen heller. På något sätt har du förändrats.
rätt kraftigt. Jag tror den blir mer tolerant också. En kan inte springa kring och hata allting som finns. Alltså jag tycker fortfarande det är pest och pina att vi då släpper in en massa folk med flyktingskäl som egentligen inte är flyktingar, men vi släpper inte in och invandrare exempelvis. Va? Du har blivit tolerant där alltså? Ja, definitivt har jag blivit det. Varför det? Ja, kanske för att lärt mig att känna folk och både andra läggningar och andra raser och kommer på att det inte är någon människa det heller. Va? Sen lever den ute så här också väldigt mycket som jag gör. Du har liksom inte råd att vara någon speciellt fördomsfull mot någon. Du får liksom dra alla över samma kam och försöka göra det bästa av alla situationer som de kommer i. Ett litet barn och hans pappa fick gömma sig i nästan 5 år. Men det fanns en som kallade sig rasist. I många ögon en skitstövel som sträckte ut en hand. Och historien slutade ju lyckligt. Hi, can you open the gate, please? I got grapes. Thank you very much, sir. Ja, det är Ivan. Tjena, Sune det här. Hörru du, jag har inte snackat med dig på 10 år tror jag eller någonting. Ja, Ola, för fan. Du lär ju inte vara 1,30 hög med dängor som du var då när vi såg den sista gången. Ola, det tror jag. Jag hörde du jobba. Du jobbar som snickare, va? Hänsynslösa jägare som gärna äter upp sina egna. Strax naturfilmen Utomjordingar.